Det här är Satteline 1870E, ett kompakt radiomodem som klarar en rad olika uppgifter. Häng med, ska jag berätta mer. Satteline 1870E är ett kompakt radiomodem för 868-870 MHz bandet. Radiomodemet har upp till 500 mW uteffekt. Och med det här radiomodemet så kan du nå upp till flera mils räckvidd om du har kraftiga antenner. Radiomodemet är väldigt kompakt och har en RS-232-port i botten. Radiomodemets överföringshastighet är upp till 9600 bit per sekund och det fungerar som en bra trådlös länk i till exempel fastighetsautomation, industriell automation och överföring av mätvärden. Satteline 1870E har RS-232 som jag sa och man kan med hjälp av olika typer av adapters som man fäster i botten antingen får radiomodemet att kommunicera via RS-485-422 och det finns också möjlighet att överföra olika typer utav I/O. Det här radiomodemet är både kompakt och miljötåligt. Det kan hantera temperaturer ner till minus 45 grader. Radiomodemet är inkapslat i en tålig aluminiumkapsling och har lysdioder på framsidan för de vanligaste funktionerna. I toppen så finns en SMA-kontakt för anslutning utav yttre antenn. Vill du montera radiomodemet på dinfäste så finns det förberedda skruvhål på baksidan och ett dinfäste att beställa till. Det här radiomodemet är ett kostnadseffektivt sätt att överföra data över längre sträckor med hög säkerhet och tillförlitlighet. För mer information om radiomodemet läs på vår hemsida www.induo.com eller hör av dig till oss på 08 659 4300. Tack och hej!